Snön faller vit utanför, men vi har kurat ihop oss här i sal 105 på Kalmar Nyckel. Och det är väl inte endast bara för mysfaktorns skull, utan det är väl även för att vi ska köra igång en kursintroduktion här till nästa kurs. Som ni ser så är det inte jag eller Johan som står här framme och pratar den här gången. Eller det är inte Mats eller Johan, utan det är jag som pratar. John Hegerud heter ju jag då, som ni vet. Så det är jag som kommer ha hand om föreläsningarna i den här kursen. Material och sånt här kommer vara på engelska. Och jag ska försöka inte prata så mycket på svengelska när jag läser ifrån materialet och sådär. Men så föreläsningsslides och inspelade demon och lite sånt där försöker vi göra på engelska. Det är väl lite si och så. Det är första gången jag i alla fall pratar när jag spelar in filmer på engelska. Så uttal och sådär kan väl vara lite si och så. Men det får ni stå ut med. Jag tror att ni känner igen de flesta som är med i den här kursen. Det är samma gäng som det brukar vara och varit egentligen i de två kurserna, inledande kurserna jag haft. Men som sagt, i den här kursen så är det jag som kommer att hålla föreläsningar. Och Mats kommer vara min, det är vi två som egentligen är kursansvarig för den här kursen. Sen har vi Johan då naturligtvis och Jakob som kommer finnas med på laborationer och handledningar och examination. Och sådana saker och hjälper till lite i kursen. Så upplägget är egentligen, är ni ganska vana vid sen tidigare kurser. Tittar man på den här kursen så är ju kursplanen det som bestämmer vad som ska ingå och vad vi ska ta upp i den. Och kursplanen säger att det här är en datavetenskaplig kurs, precis som de tidigare kurserna. Och att den är på grundnivå helt enkelt. Jag tänker inte öppna upp och gå igenom kursplanen liksom som den är skriven. Den finns utlagd på kurshemsidan där ni hittar den och kan läsa igenom. Men jag tänker väl ta vissa delar som egentligen handlar om vad vi ska ta upp i den här kursen. Och då är det ju ganska viktigt att definiera vad har vi för mål med den här kursen. Vad är det egentligen vi ska försöka lära er och vad ni ska kunna när ni har examinerats färdigt på den här kursen och är godkända på den. Och som sagt, den här heter serverbaserad webbprogrammering och det handlar ju egentligen mycket om programmeringen på webbservern då helt enkelt. Och tittar vi på de här målen som är definierade i kursplanen så är det första målet att ni ska kunna beskriva vad en webbserver har för uppgift i olika typer av webbapplikationer. Vi ska alltså koncentrera oss på webbservern. Vad är det för typ av någonting? I den förra kursen, klientbaserad, koncentrerade vi oss på webbläsaren eller browsern. Utan här då koncentrerar vi oss mer på servern och de egenskaper den har. Till det här så ska vi också kolla lite mer. Det har ju redan kommit till tidigare kurser, just HTTP-protokollet. Och på vilka sätt vi kan, hur vi använder och vad HTTP-protokollet spelar för roll egentligen när vi bygger webbapplikationer och vi blandar in servern. Så vi ska göra en liten mer djupdykning på just det här protokollet. Och också egentligen då kolla vad det finns för fördelar och nackdelar med att använda HTTP-protokollet. Det håller på att hända en del i vad det gäller nya versioner som kommer kring det där som vi kommer gå in lite på också i den här kursen. Sen ska vi ju naturligtvis utveckla webbapplikationer, fast på serversidan. Det här kommer vi göra i plattformen Node.js, som ni egentligen känner till lite. Vi har använt det i grundläggande programmeringskursen, fick ni ju jobba i det. Vi ska använda den här då för att skriva webbservermjukvara helt enkelt. Så vi ska egentligen, tänkte jag under den här föreläsningen, titta lite på vad vi egentligen kan kalla Node.js-plattformen och vad som är lite specifikt med det. Ni kommer känna det igen en del som tidigare, men det blir lite repetition kring det där då. Det här ska ju också då leda till att vi ska börja diskutera webbapplikationer och hur vi hanterar vad vi kallar persistent data på servern. Alltså hur vi kan spara data i någon typ av datalagring, hur vi kan uppdatera den, plocka bort den och sånt som man egentligen förväntar sig från en klassisk, traditionell webbapplikation då. Så de delarna kommer vi gå in och titta på hur vi gör och hur vi jobbar med det via den här Node
plattformen då. Fortsätter vi så ska vi också komma in på att diskutera egentligen webbsäkerhet och vad är det egentligen vi behöver förstå när vi bygger webbapplikationer. Helt plötsligt så istället för att vi befinner oss ute på klienten och kör applikationerna i webbläsaren så har vi ju en webbserver som många användare samtidigt kan anropa och vad bör vi tänka på för säkerhetsaspekter vad det gäller det. Så det har vi en punkt då där vi kommer att gå igenom och titta hur vi i webbapplikationerna skyddar oss mot klassiska attacker och sådana saker. Vi kommer också diskutera lite hur vi kan skapa webbapplikationer med olika typer av arkitektur som man då kallar det. Alltså hur bygger vi webbapplikationer på servern? Hur delar vi upp olika saker? Helt plötsligt så behöver vi ju ha någon del som tar hand om datalagring. Vi behöver någon del som kanske renderar ut vyerna åt oss. Det vill säga HTML:en som i slutändan renderas ut till klienten för att visa upp saker och ting. Hur hanterar vi olika delar och hur strukturerar vi upp de här typerna av webbapplikationerna? Vi finner någon typ av arkitektur. Diskutera lite klassiska modeller kring det och försöka hitta någon som kanske passar då just i Node-plattformen och de verktyg vi kommer ha där. Och det där hör ju mycket till en klassisk webbapplikation. De där delarna, vi kommer också titta på någon typ av serverbaserad real-time applications. Ni som har gått kursen innan här, klientbaserad, det var ju, man gjorde ju en liten chatt där va? En typisk sån här WebSocket-applikation. Då var ni ute på klienten och jobbade och tog emot och skickade och hade er och fick en ganska enkel skrivet WebSocket-server till er. Tanken är att vi ska titta på hur skriver vi sådana saker även på servern då. Vilket Node.js-plattformen är ganska bra egentligen. Ett av deras stora fördelar att kunna skriva sådana typer av applikationer som egentligen strömmar och pushar ut mycket data till klienterna. Så det kommer vi in lite på i slutet av kursen. Tillsammans med att vi också ska titta på, vi utvecklar ju saker och ting, men hur ser det ut? Vi behöver ju publicera dem även på någon typ av server, en webbserver. Vi kommer ju diskutera olika typer av webbserver och hur de skiljer sig lite, vad de har för uppgift, men också det praktiska då. Okej, vi bygger en webbapplikation, men vad bör vi tänka på när vi publicerar den och driftar den i produktionsmiljö så att säga? Och hur kan vi göra det så att folk kan komma åt den kommer vi också titta på. Så som ni ser, en jäkla massa punkter ska vi hinna igenom på de här 9 veckorna som det är. Så vi kör vidare. Några frågor förresten kring målen eller någonting sånt där. De är ju direkt tagna från kursplanen då och är ju definierade där. Och hur vi ska närma oss det här eller hur vi ska försöka angripa alla de här målen då och få in då är egentligen, vi har precis som liknande kurser delat upp den här i 3 stycken olika delar. Med 3 stycken egentligen examinationsuppgifter, vilket ni känner igen konceptet sedan tidigare kurser. Så första delen här under de 3 första veckorna handlar egentligen om, som sagt, vi kommer prata lite om Node.js som plattform. Vad är specifikt med den? Hur skiljer den sig från lite andra typer av vanliga webbplattformar som kanske man använder LAMP-servrar som man pratar, man har Linux, Apache som är en webbserver och POP och sådana saker. Det kan skilja sig lite och det kommer vi diskutera lite idag. Prata webbserver allmänhet och HTTP-protokollet då. Jag har skrivit ECMAScript 2015 inom parentes där också. Jag kommer väl inte nämna egentligen så mycket om det överhuvudtaget. Det är ju egentligen den nya specifikationen för JavaScript. Jag vet att en del av er har redan börjat använda det och även i den här kursen så kommer vi vara fria med. Vill man köra den här specifikationen så varsågod. Node-versionerna har stöd för de, eller den senaste Node-versionen i alla fall har stöd för det här inbyggt, så vi behöver inte hålla på med massa extra bibliotek och sånt utan vi kan skriva det.
automatiskt så. Men jag kommer nog i exempel och demos, det kanske vi gör lite olika, jag vet inte. Men jag i alla fall kommer nog använda den gamla syntaxen till stor del. Har man ett intresse och vill så finns möjligheten att utnyttja det. Nästa del så går vi helt enkelt in och tittar på en mer klassisk webbapplikation. Liksom med, bygger den med formulär, hur sparar vi data i någon typ av datalagring. Försöker få in lite webbsäkerhet i sättet vi bygger de grejerna då. Och också ha någon typ av arkitektur. Vilket kommer landa i någon uppgift där ni ska bygga någon typ av vad man kallar en CRUD-applikation. Där man kan skapa, radera, uppdatera och så med olika typer av data och sådana saker. Och sista delen så kommer vi egentligen, vår förhoppning är att vi kommer bygga en applikation i examination 2 som man sen egentligen skulle kunna bygga vidare på i examination 3 och lägga på ett lager med realtids, som en realtidsapplikation, några features kring det. Vi har väl inte riktigt helt bestämt det där än, så jag ska inte lova för mycket. Men tillsammans med det då så ska vi försöka på något sätt publicera det här i någon slags produktionsmiljö också, så vi inte bara kör i vår inlåsta Vagrant-miljö allting, utan vi försöker lägga det på en riktig webbserver också. Och det här försöker vi lösa med ett antal olika delar. Det är ju det här lite preliminärt, men 7 stycken vanliga föreläsningar och jag kommer köra tisdagar, 1:15. Vi har väl kört måndagar tidigare, men jag har en annan kurs parallellt så jag har haft lite svårt att få ihop det. Så det får bli tisdagar i det här fallet. Vi kommer ha ett antal peer instructions, om det blir 3 vet jag inte, men vi kommer väl fortsätta med det konceptet lite. Vi kommer ha handledning. Dock så har vi valt här nu att, då vi har märkt i tidigare kurs att det inte har varit jättemycket frågor och sådär. Och vi är ganska många, vi är 4 stycken personer samtidigt. Så kommer vi i alla fall börja med att lägga 1 timmars pass. Tror vi bör räcka och lägger det 2 gånger i veckan då. Skulle det visa sig att vi behöver lägga in mer så gör vi ju naturligtvis det. Men det har varit ganska mycket dödtid på de här handledningspassen tidigare så. Vi stryper det och kanske hinner spela in lite mer demos och sådana saker istället. 3 examinationsuppgifter var jag inne på. Det känner ni igen. Det kommer väl vara muntligt i samband med dem också. I alla fall på de 2 första. Kanske 3:e också. Konceptet känner ni igen där. Ja, där står det ju 3 stycken muntliga förhör i samband med det. Så man har även en uppgift också. Munta på teorin som vanligt. Frågor på den delen? Glasklart. Litteratur. Har vi väl lite rekommenderad litteratur. Den första boken där, Eloquent JavaScript, den har ni ju haft sedan tidigare. Den är gratis. Står inte speciellt jättemycket om det. Det finns något kapitel om HTTP och ett kapitel om Node.js. Det kan man väl ta sig igenom och lägga till där. Men det är ju mer en grundläggande beskrivning. I kursplanen står det en annan bok som heter Web Development with Node and Express. Som egentligen kommer fokusera mycket på del 2 i den här som kanske blir den intensivaste vad det gäller kodning och sådana saker. Och vi ska använda ett litet ramverk som heter Express då, för att bygga sådana här webbapplikationer och den beskriver det lite, den boken. Som sagt, det är egentligen inga obligatoriska men det är lite tips om man vill ha en bok och liksom tycker att det är skönt att ha någonting i handen och läsa. Det finns mängder med artiklar. I viss mån kommer vi också ha skrivit egna artiklar. Som om man tittar på första steget här med Node.js och så har vi skrivit en del själva. Som vi kommer länka till där vi har ytterligare länkar till andra artiklar. Så det blir lite att även vi gör kurslitteraturen till den här kursen till viss del också som man kommer hitta. Kring varje egentligen
föreläsning kommer vi hitta det. Så det är väl inga konstigheter så. Vad det gäller verktygen i den här kursen så känner ni igen det här. Git använder vi ju naturligtvis och GitHub som vanligt. Vi kommer generera repon åt er. Vi har inte hunnit göra det än. För det brukar alltid trilla in några sena registreringar på kursen när man har haft första. Så vi försöker väl i alla fall komma igång och göra de första reporna som i eftermiddag hade jag tänkt här. Någon typ av idé. Vill ni använda Webstorm tror jag de flesta har använt i tidigare kurser så varsågod. Men det skiter vi i egentligen vad ni använder. Jag använder inte Webstorm men det beror nog mer på mig och att jag inte gillar program som tar över en sekund att starta. Så jag använder andra idéer men ni gör som ni vill. Vi kommer i den här kursen att släppa er ganska mycket fria. I tidigare så har ni fått en vagrant bild där ni har varit ganska styrda av. Vi har förberett och sådana här saker. I det här fallet kommer ni nog bara få en vagrant med Node installerad och varsågod, kör igång. Ni får länka in de JS-hintar och sådana här saker ni vill ha i mån. Och vill man köra utan vagrant och så och installera på sin lokala dator så varsågod, ni får göra som sagt hur ni vill för det. Nu har ni fått de första kurserna i den här. Testa på lite verktyg och gillar man det så kör man vidare. Annars får man väl experimentera lite själv kring det där. Kommunikationen sker som vanligt. Kurshemsida har vi. Och vi har Slack-kanal också som ni bör gå med allihopa. Kurshemsidan är väl inte så där jättemycket än vad det gäller innehåll. Den kommer ju byggas på här med olika delar. Jag kan väl nämna här i alla fall. Det här är ju introduktionen då, den här föreläsningen. Den är ju inte publicerad än av, som ni förstår. Så det saknas presentation. Men ni ser ju att det finns vissa resurser som hör till det här. Och i det här fallet så är det då lite resurser som är mer skrivna av oss som egentligen tar upp det vi ska prata om i den här föreläsningen. Plus lite extra länkar och material kring det. Så det kommer ju fyllas på här efter varje och vi har exercises också som vanligt. Här kommer vi väl lägga ut någon till. Nu tror jag vi har lagt ut en på B-nivå här som ni känner till. Vi ska lägga ut någon på A-nivå och fylla på med det här under den här veckan hoppas vi också. Så ni känner igen konceptet hoppas jag. Och ni som inte har läst de här kurserna innan förhoppningsvis så kommer ni känna igen det här också. Fråga. Nej, vi känner igen. Kursen heter ju serverbaserad webbprogrammering eller server-based webprogramming. Och egentligen vad vi menar nu och vad vi egentligen kommer titta var ju lite det som jag var inne på. Förut så hade vi ju fokus på webbläsaren. Vi hade en specifik användare, dess webbläsare, där vi skrev applikationer. Nog för att de kommunicerade med någon server emellanåt. Ni använde Ajax och sådana delar, skickade data, tog emot data och jobbade på det sättet. Nu kommer vi ju lägga vårt fokus egentligen i den här delen på webbservern. Och då får vi ju redan här sätta om vårt mindset lite att vi från att gå att vi bara är en användare så kommer vi helt plötsligt ha en hel rad med användare som kommer anropa vår service och, eller vår server och på något sätt hantera det. Och här kommer ju då HTTP-protokollet in som är sättet som vad vi då kallar klienter, browsern, kommunicerar med servern. Hur servern ska tolka alla de här requests som kommer in. Vad kan vi på något sätt, vad ska webbservern göra för uppgift? Så det gäller ju att vi förstår det där protokollet. Titta kanske lite mer på hur det fungerar, vad det finns för brister och sådana saker. Och i slutändan så handlar det väl om att på något sätt skriva någon typ av kod
på vår webbserver som genererar någon HTML-sida eller något JSON för att skicka tillbaka till klienten. Eller för all del WebSocket i sådana fall. Så det gäller väl att precis ställa om från det här att nu har vi suttit ute på browsern. Vi har haft en användare att bry sig om. Nu befinner vi oss på webbservern där vi ska kunna ta hand om flera olika requests och kunna hantera dem på olika sätt. Och bygga applikationer som stödjer det. Och tittar man på sådana här webbserverkurser eller serverprogrammeringskurser. Det finns det ju mängder av på olika universitet och sådana. Och tittar man på en klassisk sån här kurs så har man väl egentligen kanske oftast använt språk som POP, ASP.NET. Jag kör till exempel parallellt med den här en kurs i Ruby on Rails för webb, de som går i tvåan, webbprogrammerare, Java eller sådana saker. Vilket har varit en ganska klassiskt serverscript-språk och sådana saker som man har pratat om där man klassiskt har byggt webbapplikationer. Oftast har man haft någon typ av vad man kallar någon relational database, relationsdatabas, där man har byggt upp och strukturerat informationen på smart sätt och som man då har kunnat anropa via de här serverscripten. På något sätt. Det finns MySQL, MSSQL som är Microsofts variant, PostgreSQL och sådana typer av databaser som man liksom i en klassisk serverbaserad kurs kanske har använt. Nu har ju vi, när vi kör det här konceptet, byggt om och kört JavaScript ända från början, va? I grundläggande programmering, i klientbaserad programmering. Och vi tänker då att det fortsätter vi med att göra även i den här. Tack vare att vi nu även kan köra JavaScript på servern tack vare det här Node.js. Då. Vilket gör att ni kommer in med förkunskapskunskaper att vi behöver inte lära oss något nytt språk. Vi kan behålla vår JavaScript-kunskap och vi kan bygga fullstack-applikationer där vi både har en klientdel och en serverdel. Vilket vår förhoppning är att efter den här kursen så kommer det vara ganska guld värt när ni går in i fjärde kursen där ni egentligen ska bygga ett eget projekt, en webbapplikation. Då har ni alla delarna för att kunna klara av det. Vi kommer inte heller köra någon relationsdatabas som kanske klassar ut, utan vi kommer köra en document-oriented database eller man kallar det där lite slarvigt NoSQL-databas som heter MongoDB som oftast är ganska tätt sammankopplat med just Node.js-plattformen. Så det är vårt tänkt med den här. Som sagt, man skulle kunna välja olika tekniker för att kunna köra en sån här kurs. Mycket fokus kommer ju ligga på mer teorikunskaper, HTTP, webbsäkerhet och sådana här saker. Det kommer ju gälla oavsett vad man har för teknik i botten. Och det är väl tanken att vi ska få fram den kunskapen också. Men eftersom vi har valt att köra det här JavaScript-språket med JavaScript överallt så passar den här typen av plattform ganska bra även i en sån här kurs. Men då, när man diskuterar det här ibland så brukar en del, och när man börjar läsa om det här, som jag sa, vi kommer ju, alltså webbapplikationer har vi ju byggt ganska länge. Och det är väl egentligen på senare tid man börjar diskutera i och med Node.js framförallt då, att använda JavaScript på servern. Och man tänker att nej men, JavaScript, ett litet skriptspråk som har funnits på klienten, det passar väl inte för att bygga stora serverapplikationer. Och det finns en viss tveksamhet kring det här, även om vi säger att Node.js har väl blivit ganska hypat vad det gäller mycket även på webbapplikationsdelen. Så det är ju för sig. Men alltså börjar man som sagt titta mycket på det här så ser man att det är rätt många som börjar använda det. Vad jag kommer tjata om ganska mycket är att Node.js-varianten är inte en silver bullet som kommer lösa alla problem och göra andra tekniker helt värdelösa, utan det är egentligen Node.js är
och JavaScript på servern i det här fallet då är bra för vissa typer av applikationer. Andra tekniker är bra för andra typer av applikationer. Men från att vara ett ganska litet community eller ett litet projekt som har dragits med, så har man märkt på sista åren, här har jag bara tagit lite rubriker sådär, men man ser att det är ganska stora aktörer som mer och mer börjar utnyttja den här plattformen. Det börjar liksom, man pratar om enterprise-företag som lyfter in den här typen av teknik i sina applikationer, vilket gör att communityt kring det här är ganska stort och att det finns ganska stora aktörer som driver fram utvecklingen kring det här. Sen kan man ju alltid ha såna här religiösa krig om vad som är bäst och sådana. Alltså ger ni er ut och läsa kring det här så kommer ni hitta massor med olika artiklar där folk säger att man ska använda det här och det här och det här. Men har man bara kunskapen vad de olika delarna är bra på och så kan man se förbi de där diskussionerna lite. För oss blir det ju jättenaturligt i och med att våra kurser har byggt på det här hela tiden, så förhoppningsvis så kommer det flyta på ganska bra det här. Nu kommer vi i de här kurserna försöka dela upp de här olika delarna som lärobjekt egentligen, så ibland så kommer jag hoppa mellan lite olika slider för vi har delat upp de olika delarna lite, och jag tänkte väl egentligen gå vidare och prata om vad konstigt den sagt. Men det blir nog bra. Den var lite lågt ner mot vad den brukar vara. Så! Var det du som gjorde den? den behöver väl läsas in. Node.js-plattformen, ja. Jag tänkte ta lite kort om den. Eller ja, vi får se hur kort det blir. Och diskutera lite hur det skiljer sig från lite och vad det finns för andra typer av plattformar kring att bygga sådana här webbapplikationer. Och det första, när vi pratar Node.js, det är lätt att tro att Node.js är en typ av webbserver. Det är det inte. Du kan skapa en webbserver i Node.js genom att skriva kod som sen ligger och lyssnar på request och sådana saker. Men i sig är Node.js inte någon typ av webbserver som Apache till exempel är en typ av webbserver. IIS är en annan och så, men Node.js är inte en webbserver. Det är inte heller ett framework egentligen. Även om en del ibland kan säga det, vad man menar med ett framework är ju ett typ av ramverk, någonting som förenklar för oss utvecklare att bygga applikationer och sådana saker. Man kan väl i vissa sammanhang kanske, vi har sett en del artiklar där man lite slarvigt kallar det framework, och det beror väl lite på vad de artiklarna försöker beskriva och vad de försöker bygga upp för någon typ av del, men jag skulle inte vilja kalla Node.js ett ramverk eller ett framework då på engelska. Node.js är absolut inte bara för det vi kommer hålla på med i den här kursen, att bygga webbplatser eller webbapplikationer. Du kan köra Node.js mycket på Raspberry Pis och sådana här små enheter utan att blanda in någon typ av webb överhuvudtaget, även om det oftast kan vara smidigt att ha något webbgränssnitt och saker och ting. Men mycket inbyggda system och sådana här saker. Alltså det finns ett stort community som använder Node även till sådana saker. Så det är inte bara för att, som vi kommer egentligen titta på det i den här kursen då, att bygga webbapplikationer. Så jag skulle vilja kalla Node.js för en plattform istället. Att vi har en typ av plattform där vi kan använda, programmera olika typer av saker, webbapplikationer eller vad vi nu vill göra. Det finns ett community till det med massa utvecklare som driver det här framåt och som gör massa saker kring det här. Node.js är egentligen inte heller skrivet i JavaScript eller någonting. Det är egentligen skrivet i C++ och C skulle jag tro. Men vi har JavaScript som språk att programmera emot den här plattformen då. Och tittar vi lite historik på hur det här har vuxit fram, så egentligen första där är en bild på Ryan Dahl
som är då skaparen egentligen av Node.js. Och det var väl egentligen så, han var en doktorand i matte. Men tyckte väl att han helt enkelt tröttnade på det och började slå sig in på webbutvecklingsbranschen. Satt och kodade webbsidor och sådana saker för att tjäna pengar helt enkelt. Och sen plötsligt en dag, det här var väl, ja det måste väl varit slutet av 90-talet skulle jag tro. Ja, inte riktigt, kanske början 2000 där någon gång. Men helt plötsligt så kom han fram till en applikation. Jag tror han säger i en intervju att det är Flickr, deras image upload, alltså man laddar upp en bild. Tänker man på hur webben fungerar så handlar det ju ofta om att vi har ett request och ett response och sen håller vi på så hela tiden. Vi har ju egentligen inte någonting som skickar data tillbaka, så han blev ganska imponerad när han såg att de hade byggt upp någon typ av progress bar för den här uppladdningen av bild. Annars så brukade man skicka upp en bild och sen stå sidan och ladda det tills den var färdig en minut senare. Så han blev jätteimponerad av det där och tänkte och funderade på hur man hade löst det här. Flickr använde någonting som heter long polling, som är ett system där man egentligen ligger och öppnar upp en connection och håller den öppen så länge som möjligt och sen kommer ett respons tillbaka och så öppnar man upp den igen och ligger egentligen och pollar och frågar efter information och så bygger om sidan efter det. Och han blev ganska intresserad av det här och han var samtidigt ganska intresserad av asynkron programmering överhuvudtaget. Så han började helt enkelt jobba på någon typ av serverapplikation som skulle vara anpassad för att kunna göra sådana här saker. Egentligen som vi tänker WebSocket, så att servern kan pusha ut saker till klienten och att man på något sätt kan underhålla det där. Så han började göra det där och samtidigt som det där så började de väl, jag tror att han höll på med att programmera det C, språket C ganska länge. Men tyckte väl att det var jäkligt bökigt och det skulle bli jäkligt bökigt för de som skulle använda den här serverhårdvaran och bygga vidare på den. Men han har väl mycket inspiration från Linux och Unix-världen där man har mycket typer av de språken. Så de började fundera lite på olika typer av språk man skulle kunna använda, Lua och vad det nu fanns att tillgå där. Men i och med att egentligen Googles danska avdelning släppte den här JavaScript-motorn V8 fritt att använda, så slog ju faktiskt tanken att kunna använda JavaScript till det här med JavaScripts asynkrona modell för programmering, som helt plötsligt föll bitarna på plats för att kunna använda det här. Man kunde använda den här V8-motorn egentligen, men implementera den på servern, och hans jobb bestod egentligen av att skriva någon typ av mellanlager mellan den här motorn ner mot operativsystemet på servern helt enkelt. Som fortfarande då är skrivet i C och C++, men språket som vi vet då, V8, det är ju Googles JavaScript-motor där. Så använder vi ju JavaScript för att skriva mot den då så att säga. Så han började lira med det här lite och 6 månader senare så höll han ett ganska nervöst framträdande på JS-conf i december 2009 där han egentligen presenterade det här Node.js då för första gången. Det finns en länk med den inspelningen som man kan titta på om man vill, den presentationen där. Och det blev väl hyfsat mycket stående ovationer tror jag. Man började inse att det här var ju inte så där jättedumt, den här idén egentligen, även om många då var lite tveksamma, det här med att ha JavaScript på servern då, som vi tidigare mest bara hållit på med ute i webbläsarens sandbox, helt plötsligt skulle hamna på servern då. Så det där fortsatte lite. Han blev väl headhuntad av ett företag som heter Joyent. Där han i tjänsten fick möjlighet och de hjälpte till att utveckla den här plattformen så han kunde jobba vidare med den här inom. Och på den vägen är det egentligen. Naturligtvis så är det ju inte bara Ryan som är inblandad i det här, framförallt inte nu, utan det kom ju
fler folk allt eftersom som hjälpte till. Det är ju ett open source-projekt naturligtvis. Men sen för något år sedan här så hände det någonting. Helt plötsligt så var väl inte utvecklar-communityt helt nöjda med hur Node-plattformen drevs framåt. Jag är inte som egentligen höll i utvecklingen kring det här. Dels så var de lite slöa på att hänga på V8s utvecklingshastighet och implementera de nya versionerna. Så en del i den här utvecklarskaran eller communityt kring IO eller kring Node-plattformen gjorde en fork som man kallar det. På GitHub så vet ni att om man är intresserad av ett projekt så kan man forka ner det, göra egna förändringar och sen kanske skicka tillbaka de här förändringarna till den som har gjort dem från början för att göra förbättringar på kod. En vanlig liksom metodik inom open source-världen att man forkar ner någonting, man plockar ner det, gör förändringar och sen bidrar med utvecklingen. Så de gjorde faktiskt en fork av hela det här Node-projektet och kallade det plötsligt io.js. För att implementera de här nya och få en liten liksom snabbare utvecklingsfas som de ville ha. Och det märker vi lite, för de släppte sin första version släppte de väl som ett... Nej, de släppte det med samma nummer som V8-motorn hade. Så att gå från Node hade en version på 0.12 någonting, jag kommer inte riktigt ihåg vad den var. Så blev iOS upp till version... Nu kommer jag inte riktigt ihåg vad de var. 2 eller 3 eller någonting sånt där. 4 kanske till och med. Så det var liksom 2 olika grenar av utvecklingen som fanns. Men det där slutade med för i juli i år tror jag det var. Juni eller juli. Att man nu har slagit samman de här 2 olika grenarna. Och man bildade någonting som heter Node.js Foundation. Tillsammans med många partner. Jag tror IBM är lite inblandade i uppköp av det där Joyent, så de är en stor part, Microsoft är med i det där Foundation och där sitter det då en typ av utvecklarskara som försöker driva den här utvecklingen vidare. Och man har sån här long term supportavtal för att hålla support och sådana här saker kring den här utvecklingen. Så vi har hamnat nu då i det här Node Foundation och nu finns det bara ett spår av det här. Och det är därför man märker att tittar man i hellre versionen av Node.js så hoppar det från 0, vad det nu var, 0 någonting till version 4 och nu är vi uppe i version 5. Så man har gjort ett ganska stort hopp där och det berodde på att man tog med sig den de versionsnummerna man hade i iOS.js där. Och där befinner vi oss idag. Det här Node Foundation då är ganska nystartat så att säga, men där drivs utvecklingen vidare. Vill också nämna någonting om själva filosofin kring den här den här plattformen. Ryan som tog det här, som jag sa, han var ganska inblandad eller har mycket influenser från Unix-världen. De olika delarna och mycket av de här filosofitankarna kring hur Node och hur vi utvecklar saker. Där försöker han, eller ville han även ha in då när han började utveckla Node.js. Och jag har väl 3 punkter här. Den första är small core, alltså en liten kärna. Själva Node.js grundfunktionalitet försöker man hålla ganska slimmad med funktioner. Visst, vi behöver kunna läsa från filsystem, vi behöver kunna skapa en HTTP-server eller vad det nu kan vara. Men de här kärnmodulerna eller vad vi ska kalla som ingår när du installerar Node.js försöker man hålla ganska liten och slimmad. Och istället försöka då jobba med moduler eller packages. Ni känner igen, ni har kört npm install och helt plötsligt så ramlar det ner en massa saker då. Man installerar olika typer av moduler eller packages för att liksom utöka funktionaliteten. Så en av filosofierna är att hålla det här ganska litet och helt enkelt bygga på med de moduler man vill för att få den funktionaliteten. Som vi till exempel
Nu kommer vi ju i den här kursen lämna er ganska fria. I tidigare kurser har ni fått mycket av det här, så kör ni en på en install och sen händer det en massa saker, hållit jag på så här, men så får ni massa paket och grejer. Nu kommer vi lämna er mer fria att ni får upptäcka, men vad finns det, vad behöver jag för package och moduler för att lösa den här uppgiften då. Man har också en filosofi om att hålla de här ganska små. Man vill gärna inte ha moduler och packages som koncentrerar sig på att lösa flera uppgifter på en gång, utan den ska kunna lösa sin uppgift och vara specifik på det, och hellre då att man plockar in i sin applikation precis de delarna man behöver, så att man håller de här modulerna små eller de här packagesna små. Enkelhet och pragmatism, alltså att man försöker hålla det enkelt och man försöker lösa problemen på ett enkelt sätt, det är väl också en liksom filosofi som man har med det här. Enkelhet, små enheter och att man ska vara bra på en sak och sen kunna kombinera ihop de här. Och det där är väl någonting som liksom man vill ska genomsyra hela den här plattformen, hela den här communityn. Att man kommer få sitta och leta lite moduler och packages för att kunna få sin funktionalitet. Det kan ibland vara lite bökigt. Man vet inte vilken man ska ta, och det finns 5-6 olika som man tycker gör samma sak och sådana här saker. Men ofta så brukar man få en indikation på att det är många som använder den här. Den har fått bra betyg och så. Men man som utvecklare behöver liksom ha lite koll på vad som finns och vad man ska använda kring det här. Karaktärsdrag, eller vad vi ska översätta det här till, vad det gäller det här, om vi tittar på rena programmeringen och hur vi bygger applikationer, är egentligen mycket saker som ni känner till. JavaScript, non-blocking har vi pratat om. Vi har pratat om asynkron programmering. När man gör sitt Ajax-anrop så gör man det asynkront, och vi behöver ha callbacks eller promises eller sådana saker för att kunna hantera när vi får våra callbacks tillbaka. Man brukar prata om event-driven programming i det här sättet att utveckla, och det blir speciellt viktigt ska vi se på servern. Återigen, vi befinner oss inte ute hos en klient som kanske har tid att vänta en halv sekund på någonting medan vi gör, utan ligger vi på servern och gör någonting så kan vi inte ta emot request under den tiden, till exempel när vi kör det här. Så det är väldigt viktigt att vi gör saker och ting asynkront så att vi kan lämna tillbaka och ta emot och ta hand om nya requests. Jag ska gå in lite på det mer när vi pratar om att själva sättet som servern används på är vad man säger enkeltrådat, eller den har egentligen bara en tråd till skillnad från klassiska webbservrar där man kanske har då multitrådade lösningar. Men jag kommer in på det där. Men jag tror att vi tar en liten bensträckare på 10 minuter, så går vi vidare och pratar lite mer om det efter det. Vi kör vidare och kollar på det här. Som sagt, vi var inne på de här begreppen som ni känner igen. De flesta av dem hoppas jag i alla fall. Men vi ska titta lite mer på det här då, som är karaktäristiskt för Node.js helt enkelt. Och sättet vi programmerar, som vi känner igen mycket från vanlig JavaScript-programmering. Om vi börjar med det här blocking och non-blocking, lite repetition. Här visar jag egentligen två stycken olika kod. Snuttar. Här först så har vi egentligen lite POP-kod som gör en förfrågan mot någon typ av URL där, någon webbserver, och hämtar hem datat som finns där. HTML-sidan förmodligen är det väl, va? Till den där example.com. Och i nästa rad så skriver den ut den. Det där är ju en blocking code egentligen. Vi kommer stå här på den här första raden och vänta egentligen på tills vi får resultatet. Den sparas i en variabel som det där är som vi sen skriver ut. Vilket är en typ av blocking code. Tittar vi på sättet vi jobbar på servern. Här är det egentligen lite node-kod då, men jag tror ni
förstår egentligen hur den fungerar. Här använder vi någon typ av package eller modul som hjälper oss med att ställa en typ av förfrågan då. Vi gör den, vi skickar in en URL. Vi kopplar på en callback som vi helt enkelt skickar med för att vänta på att svaret kommer. Vi kontrollerar det och först när den här callbacken har anropats, den anonyma funktionen, kan vi skriva ut det. Under tiden så har ju koden rusat vidare här och gjort de eventuella saker som står efter den där. Det där är ju alltså då en non-blocking och asynkron programmering. Och då är ju frågan, jaha, ni ska göra så där, och det där såg ju jäkligt lätt och smidigt ut. Som man tänker då när man kör blocking istället. Och det kan det väl också vara. Sättet man programmerar är väl, det synkrona är väl betydligt enklare än kanske asynkron programmering. Men förhoppningsvis så ska vi väl se varför man kör så här, och även titta lite på, som ni har varit inne på, modeller för och hur man kan programmera på ett enklare sätt än att använda callbacks kanske. Jaha. Och egentligen så har ni ju egentligen pratat lite om det här i tidigare kurser, så förhoppningsvis så blir det väl lite repetition i alla fall de två översta där. Vi har pratat om asynkron programmering när vi programmerar för browsern, och det skiljer sig egentligen ingenting när vi kommer till servern. Vi använder callback, anonyma funktioner, och man inser ju ganska snart att det kan bli ganska grötig kod. Man pratar om callback hell och sådana här saker. Nu kommer inte jag stå och köra några direkta demo, inte på det här i alla fall i början. Jag har förberett lite videos där jag egentligen går igenom, löser en uppgift som handlar om att skicka frågor till en server och ta emot data i flera omgångar så att säga. Så jag har förberett en liten video med callbacks där vi märker att koden blir ganska grötig ganska fort. Men även vi diskuterar det så kallade callback-patternet som vi i många fall hittar hos de här modulerna och packages som vi använder i Node.js. Så det är ändå värt att titta på den, även om man kanske inte kommer själv att man tycker inte om modellen med callbacks och man kanske använder andra grejer. Men det kan vara ganska nyttigt att titta den, för den förklarade lite om hur många av de moduler som ni faktiskt kommer använda, hur de är uppbyggda och hur de är tänkta när de är implementerade, med att man skickar in en callback till dem och sen får man något svar via den. Men i tidigare kurser har vi ju pratat lite om promises, alltså möjligheten att returnera ett promise istället för att behöva skicka in callbacks funktioner, anonyma funktioner. Så jag kommer bygga vidare i de här demosarna på samma exempel egentligen, men jag implementerade med promises då. De flesta, vad vi har sett av examination 3 i förra kursen, har ju försökt se lite på det och implementerat på det sättet, så det bör inte vara några större nyheter för de flesta av er. Och som sagt, är man lite rostig på det där, så se de här videorna som lite repetition också, för vi kommer programmera mycket asynkront när vi ligger på servern. Jag har också spelat in en video där vi kombinerar någonting som heter generators med promises. Generators är en funktion som vi kan, det finns egentligen i det här ES 2015 eller ES6 specifikationen, där vi egentligen har möjlighet att i en funktion hoppa ur den funktionen, och när vi gör ett anrop resume, alltså återuppta från där vi var i funktionen. Och det här kan man tillsammans med promises kombinera för att få en ganska lik programmeringsmodell som den blocking coden vi såg, att vi egentligen skriver rad för rad. Det finns lite moduler för det där som kallas generators, flow modules eller någonting sånt där, som man då kan kombinera de här olika teknikerna och få en ganska smidig kod för att hantera asynkron programmering. Så det kommer finnas en liten video till det, där jag egentligen då i samma exempel bygger vidare och testar med 3 olika grejer, så att man kan testa på lite olika tekniker för det där. Som sagt, generators är någonting, det är väl egentligen med promise också, som finns i den här nya specifikationen, så det finns
native i Node.js-plattformen, de senaste versionerna i alla fall, så det finns inbyggt att använda det. Så det kan vara, jag vet inte, vi har väl inte hunnit lägga upp dem på kursumsidan än, men de kommer nog komma upp idag, för de finns väl färdiga. Också när man pratar event-driven programming, så i Node.js så finns det någonting som kallas event emitters. Du har möjlighet att när du skapar ett objekt eller ja, någonting som du kan göra instanser av, så att säga, så har du möjlighet att lägga till funktionalitet att du kan skapa egna event. Tänk er en callback, den kan du liksom skicka in och så får du ett svar och sen är vi färdiga med det. I många sammanhang kanske du vill bygga ett objekt som kan notifiera alla som lyssnar på det när det händer olika händelser. Och då kan man använda någonting som heter event emitters för att egentligen skapa egna event som folk eller de som använder din modul då kan lyssna på. Vilket är någonting som finns inbyggt i Node.js som skiljer sig kanske lite från klienten. Det har jag också tänkt att spela in en demo kring. Det har jag dock inte riktigt hunnit än, så det kommer väl i det där. Och jag kan tänka mig att jag kanske kör något exempel kring det, men mer nästa föreläsning. Vi får väl se. Men det är en liten ny grej som man bör kanske kolla upp som skiljer sig lite från browsern. Jag skulle tro att du kan implementera det naturligtvis på browsern. Det finns någonting som heter Observer Pattern som egentligen det bygger på. Och det finns säkert bibliotek även för klienten där man kan använda det, men det finns då inbyggt i Node.js på ett annat sätt. Mycket av de här generators och promises och det där, i nästa specifikation av JavaScript som jag inte riktigt, vad heter den, ES7 då? 2017 kan den heta det? Ja, 16 till och med. Det är ju år. Den kommer ju snart då. Där finns det faktiskt, det har jag inte hunnit titta så mycket, men det finns någonting som heter await och async där som egentligen ska hantera det för att få vår asynkrona programmeringsmodell att bli ännu enklare att hantera egentligen. Så det finns inte i Node.js i dagsläget, men det är någonting som man håller på att jobba fram i en ny specifikation också, så det får vi vänta lite med. Men som sagt, så fort vi har publicerat de här olika videorna så kan jag väl rekommendera att man tittar igenom dem. Man får stå ut med min stappliga engelska som jag tycker det är oerhört hemskt att lyssna på sig själv i efterhand. Men det får ni ta. Jag lär mig väl med tiden. Många omtagningar kan jag säga. Vi pratade om det här med att det var Node.js är egentligen en single-threaded async model. Och då behöver vi, vad menar man med thread, en tråd? Det är ingenting som vi kanske har diskuterat lite eller diskuterat tidigare. Men med en tråd så kan vi väl säga, vi befinner oss i en tråd när vi gör massa operationer så att säga. Om vi säger att vi skriver kod mot vårt, eller ett program, så sker det ju massa saker, vi gör massa saker och den befinner sig i en tråd för att exekvera det här helt enkelt. Om vi tittar på det här exemplet så är det kanske inte någon bra lösning för en webbserver. Men tänk den här röda boxen här. Det där ska då symbolisera en webbserver av något slag. Och vi har tre stycken parter som gör tre stycken request in mot den. Skulle vi nu på den här servern ha en single thread, alltså en enkeltrådad lösning som är synkron, så skulle vi ju hamna i ett läge att ja, men vi säger att A's request kommer in först. Ja, då kör vi den. Inte förrän hela den requesten är färdig, det arbetet som webbservern behöver göra, kan vi ta emot och köra nästa uppgift, att vi befinner oss i en och samma tråd hela tiden. Och i slutändan så har vi C's uppgift. Och det är ju lite jobbigt då om det är 20 000 som ansluter här samtidigt och man hamnar sist i kön. Det är ju inte en speciellt bra modell. Man har en synkron. Vi har inget asynkront, så vi får en blocking-modell så att säga som vi befinner oss på. Och det där är ju inte speciellt smart när vi håller på med webbservrar på det sättet, va. Så vad man gjorde naturligtvis är att man implementerade
sätt att sköta det här, vad man kallar multi-threaded. Alltså för varje request vi fick in så skapade man en ny tråd. Vilket blev då som ett nytt spår som helt oberoende av det andra kunde på något sätt göra sin sak. Vilket gjorde helt plötsligt att vi kunde hantera i teorin parallella programmeringsmöjligheter. Vilket är sättet som många av de webbservrar vi har idag hanterar saker och ting. Du får en request, man skapar en tråd för det som blir en egen liten process som körs. Man kan sprida ut dem över olika kärnor och sådana här saker. Och de gör sin uppgift. För varje nytt request vi får så har vi egentligen en samling med trådar man kan använda. Man pratar om en trådpool helt enkelt. Som man kan använda till de här. Gör sitt uppgift, skicka tillbaka, lämna tillbaka tråden så att den är ledig för nya saker. Och det där fungerar jättebra. I de flesta fall det är så här man har byggt många webbservrar internt. Och det funkar fortfarande jättebra idag. Problemet som kan finnas i det här, dels så är det ganska när man rent programmeringsmässigt håller på att programmera med multitrådar. Att det kan vara lite knasigt, man vet inte vilken tråd som gör vad. Ska man ha lite läsoperationer som att läsa en fil i filsystemet eller läsa i databas eller från minnet. Så kan två trådar gå in och krocka och läsa samtidigt och sådana här saker. Så man är tvungen att hitta på system för det. Man behöver låsa trådarna så att en kan gå in och göra sina operationer ett i taget. Och på så sätt undvika att det blir massa krockar och fel och sådana saker. Och det där enligt teorin skulle kunna hända i vissa fall att vissa av de här trådarna kanske får ställa sig i kö. Någon annan tråd har gått in och låst en resurs. Och att man får helt enkelt vänta en liten stund där innan resursen blir upplåst och nästa tråd kan skriva. Och att man kan få lite olika väntetider. I moderna webbservrar så har man ju slimmat det här oerhört. Man har ganska enkla trådar eller de tar inte så mycket resurser och snabba. Och det här är ju utveckling som har gått framåt under väldigt många år. Men en ren teoretisk modell skulle kunna vara så här. En annan liten nackdel med det här kan ju vara att okej, säg att vi får massa requests där vi behöver skapa en tråd då i operativsystemet för varje request vi får in. Det börjar ta CPU-cykler, det tar minne. Och helt plötsligt så når vi taket. Det är inte så minnesnålt att skapa en ny tråd. Det tar lite extra kraft och sådana saker. Och börjar vi helt plötsligt få jättemycket trafik så skulle helt enkelt trådarna kunna ta slut och ätit upp allt minne så att vi inte kan ta emot fler requests helt enkelt. Men det här systemet hittar man i många webbservrar i dagsläget och fungerar väldigt bra. Som sagt, utvecklingen på det här har hållit på ganska länge. Men det är inte riktigt på det här sättet som Node.js hanterar det, utan det är det som är kanske lite speciellt med det. Ni känner ju igen som Johans föreläsningar tidigare att man pratar om eventköer och eventloopar och det är det som gör att vi har egentligen den här asynkrona programmeringsmodellen. Och det är faktiskt samma som vi har då på Node-servern. Vi har en enkeltråd, vi har en singeltråd vilket gör att det låter ju som ett steg tillbaka på något vis att det borde ju inte funkar det här, men det gör att vi slipper ha hantering med massa sådana här, vi behöver låsa vissa trådar och vissa resurser och sånt, utan man har en enkel tråd och här händer det massa event helt enkelt som läggs in i eventkö precis som vanligt. Det som är lite speciellt är att många av de här operationerna som vi såg i förra exemplet där som egentligen handlar om det man pratar om IO-operationer, input-output, alltså någon typ av läsning, sådana saker. Läsning från databas eller minne eller filsystem eller nätverksenhet eller vad det nu kan vara. Det där är oerhört långsamma operationer egentligen i alla sammanhang och det blir speciellt påtagligt om det är en webbserver då. Så de där eventen använder vi helt enkelt asynkront i det här fallet och precis som man i webbläsaren, man lämnar den här tråden, lämnar den öppen för att ta emot nya request eller göra något annat.
Och låter helt enkelt de långsamma IO-operationerna internt skötas av Node.js och där använda vad man då kallar asynkron trådning. Så det finns en trådhantering i botten av det här, men det sköter operativsystemet och egentligen internt av Node. Så vi som programmerare behöver egentligen inte bry oss om det. Det enda vi kan konstatera är att ja, vi får ju callbacks tillbaka som sen kommer exekveras lite senare. Under tiden så kan vi lämna den här main threaden eller huvudtråden fri för att till exempel då ta emot nya requests och sådana saker. Vilket faktiskt då har visat sig att det här blir en styrka vad det gäller just att kunna hantera många requests. Att den här modellen på något sätt är bättre på det. Den är mer minneseffektiv. Vi har inte massa trådar vi skapar utan vi har en hela tiden. Och de här operationerna som tar lång tid helt enkelt, de kan vi då lämna över i en annan variant och hela tiden ha vår main-tråd som ligger och ha den öppen för olika delar. Det känns som det inte riktigt är samma upplösning på den här som när jag tittar på min dator. För det ligger en länk där, den finns i materialet också. Det är egentligen en länk som handlar, jag tror den heter What the heck is the event loop och den hade kanske passat ganska bra i förra kursen men vi hittade den först nu. Så det är en föreläsning som egentligen går igenom eventloopen och hela det och vad ni ska veta om att den funkar, han gör ju de exemplen, nu kommer jag inte ihåg vad den heter riktigt, han gör de exemplen i en V8-motor vilket är samma vi har i Node, så där han pratar om webb-API:er som webbläsaren använder så är det egentligen samma sak som den här interna hanteringen var med i eventloopen. Så jag skulle rekommendera att titta igenom den där även om den kanske är mer hör till förra kursen. Men för att återigen repetera de där olika sakerna. Det kommer finnas i materialet den länken som då förklarar det här lite mer. Men här ser vi, det här är lite Nodes styrka och svaghet kanske. Men som gör att det skiljer sig lite från klassiska typer av webbserver. Och det har ju egentligen då med hela JavaScript och det asynkrona att göra. Vilket har vissa fördelar och vissa nackdelar i vissa sammanhang. Här har jag en annan bild som jag har snott. Ja, de andra hade jag faktiskt inte snott, de har jag ritat själva. Men här är en liten bild som beskriver egentligen om vi ska se de olika beståndsdelarna i Node.js-plattformen. Vi har vår applikation här uppe. Vi använder den här V8-motorn helt enkelt som är Googles variant som de kör i webbläsaren. Man har lagt på ett vad man kallar ett API, alltså möjlighet via Node-plattformen att skriva programmeringsspråk för att kunna göra olika typer av operativsystemsoperationer. Läsa fil eller vad man nu vill göra. Saker vi behöver kunna göra för att skriva serverprogramvara. Och här ligger egentligen hela hemligheten kring Node. Det finns ett bibliotek som egentligen var huvuddelen som han Ryan utvecklade som heter libuv. Som helt enkelt är ett mellanlager mellan hela Node-delen och operativsystemet under. Så mycket av hemligheterna hur vi kan implementera och få den här V8-motorn att i slutändan prata med det underliggande operativsystemet ligger just i det här biblioteket som heter libuv som är ett C++-bibliotek tror jag, eller ett C-bibliotek. Det där kan man fördjupa sig väldigt mycket mer i om man vill, men jag tror vi lämnar det vid det. Men man kommer stöta på det där libuv ibland när man läser om Node.js-plattformen och då vet ni i vilka sammanhang det används. Vad ger det här oss för fördelar då?
Varför finns det fördelar med att använda Node.js som en plattform när vi skriver webbserverapplikationer? Ja, jag har ju varit inne lite på det. Alltså JavaScript everywhere. Vi har en full stack där vi bara jobbar med JavaScript. Vi har JSON som ett underbart format där vi kan skicka ända från egentligen datalagringen ända ut till klienten för att där hantera det. Vilket gör det oerhört smidigt. Perfekt för att skriva vad vi kallar webb-API:er då. Tjänster där vi kan efterfråga data och få i JSON-format. Enklare request så att säga. Som jag var inne på, tack vare den här single-threaded modellen och sättet man hanterar det så hanterar många samtidiga request. Det finns väl lite olika benchmark-rapporter man kan läsa kring det där, hur Node ställer sig i förhållande till en mer klassisk modell då vad det gäller de sakerna. Och också då att det är ganska resurssnålt vid användningen tack vare att vi behöver inte göra nya trådar vid varje anrop man får in till servern. Och speciellt bra så funkar det här vid vad man säger då dataintensiva realtidsapplikationer. Vilket egentligen är någonting vi kommer in på i slutet i kursen då. Där klassiska webbserver kanske eller webbplattformar inte är byggda just för att hantera det utan är byggda för lite andra saker. Dock så finns det lite nackdelar och man bör väl känna till dem när man väljer egentligen plattform för att skriva serverbaserade webbapplikationer. Alltså Node är inte gjort för att göra CPU-intensiva operationer så länge de inte är då asynkrona. För det innebär ju att gör du, det brukar alltid vara något exempel när man läser kritiska artiklar att någon har implementerats någon jätteavancerad algoritm som tar flera minuter att lösa. I en single thread så skulle man kunna göra nya trådar och hantera det där på ett snyggt och smidigt sätt. Här kommer ju den blocka hela main-tråden vilket gör att inget annat request kan komma in. Vilket gör att servern blir helt, den kommer inte kunna svara på anrop helt enkelt. Det finns lösningar för att kunna hantera det där även i Node då, men det är ju någonting som man bör fundera på. Alltså Node.js är inte gjord för att skriva serverprogramvara eller webbserverprogramvara som kräver stora beräkningar. Funkar alldeles utmärkt med snabba fina request och hämta data och skicka tillbaka och sånt där. Men just sådana beräkningar då måste man på något sätt fixa att de körs på egna processer och sådana saker. Sen var vi ju inne på, det har vi ju sett lite, det såg ju ganska smidigt ut när vi tittade på den här POP-koden med två rader som gjorde det där också. Och det var ju ganska smidigt att programmera. Den här eventmodellen kan ju ibland vara svår och det är ju därför man jobbar fram sådana här nya tekniker som promise och generators och async och await och sådana saker för att egentligen mer likna den synkrona programmeringsmodellen men ändå behålla fördelen med det asynkrona under huven. Tredje punkten där, alltså mognad, alltså som vi såg när släpptes det 2009, det är några år sedan men det är inte så många år sedan. Det är först på senare tid Node.js och de delarna har tagits in i mer enterprise-sammanhang och de utmaningar man ställs inför där när det är väldigt mycket tyngre saker som körs och så att säga. Så det finns och det märker man när man börjar leta runt lite moduler och packages och sånt att det har funnits liksom en hype där alla ska göra sina egna grejer och mognaden, man har inte hunnit testa av allting, det finns lite fel och brister och mognaden i plattformen är ju inte alls på samma nivå som kanske om man jämför med .NET-plattformen eller Java-plattformen eller någonting sånt. Samtidigt ska vi veta att communityt kring det här och den utvecklingsfasen som det här communityt har går väldigt snabbt framåt. Det är ganska viktigt att man har fått med de här stora parterna och större företag också som liksom driver utvecklingen framåt och visar att det här är någonting som kommer bestå så att säga. Men det finns en liten brist på mognad fortfarande som man i alla fall kan märka om man har hållit på med andra typer av plattformar innan. Och det viktiga också komma ihåg också att det här, alltså
Node.js och sättet att skriva webbservrar och webbapplikationer där är väl ingenting som kommer ersätta andra typer av mer klassiska språk och plattformar. Utan de har lite olika karaktärsdrag som gör dem bra på olika saker som man bör kanske känna till beroende på vilken typ av applikation man ska skriva. Men vi ska som sagt hålla på med det där. Ja, just det, här har jag lite kod som kan visa på. Alltså vi använder ju JavaScript precis som vanligt när vi skriver även på serverdelen och där måste vi ju vara lite uppmärksamma. Vilka funktioner är asynkrona och vilka är synkrona? Här har vi till exempel en sort på någon typ av array som är en synkron funktion. Det skulle vi på något sätt få in ett anrop som eller någonting där den här users är väldigt stor så kommer den ju liksom blocka tråden då om det skulle ta en väldigt tid att göra den där. Likadant om vi tittar i nästa exempel här. Jag ska väl rita lite. Det här kommer vi ju gå in på och titta på mer, men det här är någon typ av funktion som tar emot ett request utifrån. Läser av själva innehållet i den som förmodligen är JSON-data och använder den synkrona funktionen JSON.parse. Vilket då skulle kunna ta en väldigt lång tid om den där bodyn skulle vara väldigt stor, att det skulle innehålla väldigt mycket för den skulle ta en liten stund och re ut, vilket skulle blocka main-tråden under tiden. Vilket gör att det blir ganska enkelt att kunna göra en DDoS-attack här. Du börjar skicka en massa stora JSON-dokument som hamnar i den här som på något sätt kloggar ihop delen där. Så det är viktigt och vi har väl råkat ut också för fall där man tror att funktioner körs asynkront fast de körs synkront och där det är lite viktigt att känna till skillnaden och det blir extra viktigt nu när vi hamnar ute på servern då för vi har flera användare, flera requests som kommer hela tiden och att förstå den här modellen då. Naturligtvis sånt här löser man ju naturligtvis, man lägger någon validering på att storleken på requesten får inte vara för stora och sådana saker. Men det är väl sånt vi ska titta på lite senare i kursen. Jag vill passa på också, nu har vi fått en liten bild av Node.js, hur det fungerar under huven och så. Jag vill passa på också att ta upp NPM som har ganska tätt samband med det här. Ni känner ju till, ni har kört NPM install och det har hänt massa grejer när ni har gjort tidigare labbar. Det har laddats ner och installerat massa grejer. Och vad NPM egentligen är ju vad man då kallar en Node Package Manager. Alltså en typ av hanterare för att kunna, vi pratade ju om, vi vill ha en liten kärna och ladda in moduler och packages. Det är egentligen vad NPM sköter åt oss, sättet att kunna installera de här olika och få dem att fungera i våra program. Ni känner ju till det här och har egentligen arbetat med det. Det här kommer, installerar man Node så får man det här på köpet och det behöver inte bara användas när man skriver Node-applikationer utan egentligen mycket JavaScript-kod överhuvudtaget för att då kunna dela det här och skicka upp till en sajt. Där man sparar på sådana här Node-paket och på så sätt så kan användare via den här NPM efterfråga dem och installera dem. Och som sagt, ni har ju kört den här NPM install säkert några gånger och jag vet inte hur välbekanta ni är med egentligen vad det är som händer när man kör den där. Men någonstans i grunden så ligger det oftast i, eller kommer ligga i, när vi skapar Node-applikationer, en fil som heter package.json. Den har ni också fått, tror jag, i alla projekt ni har kört tidigare. Det kommer ni inte få nu, så den här får ni skapa själva. Klurigt värre. Vad den här gör är ju någon typ av metafil som ni ser. Den beskriver egentligen applikationen eller modulen som jag håller på och bygger. Med information, vad det är för version, vad det är för någon, vem som är ansvarig och lite sådana här saker. Keywords, licens och vad det nu kan vara. Det finns ganska mycket man kan göra med NPM. Vi har lagt ut en video
Med Kate Hudson har jag för mig hon heter, som körde ett föredrag på Nordic JS. Där hon berättar om hur de använder MPN för att egentligen göra massa byggskript som körs igång och sånt där. När ni har kört klientbaserad webbprogrammering så har ni ju använt det här Browsify, och vi hade ju förskrivit massa skript som kördes när man körde npm run debug, ett kommando där. Och där har vi i den här package.json, går ni tillbaka och tittar i den så ser ni att det finns massa rader där som egentligen exekverar massa typer av skript som gör att filerna byggdes ihop och kopierades över till någon mapp och sådana här saker. Så det kan man också använda den här filen till och liksom slimma den hanteringen kring hur man sköter de olika sakerna. Vad vi kommer kanske koncentrera oss på här nu är, vi har två stycken key, en som heter dependencies och en som heter dev dependencies, som egentligen definierar vad har vi för beroende i den här applikationen eller modulen till andra moduler som vi använder. Här verkar vi ladda in någon som heter Lodash till exempel, som ett ganska vanligt package när man använder Node.js, som hanterar mycket extra funktioner för att sköta array-hantering och sådana här saker. Ett litet utility-bibliotek helt enkelt. Här har vi en dev-dependency. Skillnaden mellan de här två är att dev-dependency, det är ett package som jag kanske mer använder under utvecklingen. Ingenting när jag skickar upp det på servern och den driftas, utan under själva min utvecklingsprocess. Här har vi ett exempel på ett package som heter Mocha, som är ett testramverk eller en testbibliotek helt enkelt. Tittar ni tillbaka i grundläggande programmering så ser ni att det ligger där, för där hade vi massa tester och så. Så det är en dev dependency då, alltså någonting som vi har under vår själva utvecklingsperiod. Och det här är väl lite hela hemligheten med det här, för tittar ni på någon känd applikation eller något som använder Node.js och går in på GitHub, vilket är en jättebra grej att göra. Det kan jag rekommendera, att surfa runt på GitHub och titta hur folk gör olika saker och löser olika saker. Men där hittar ni sällan några nedladdade moduler eller någonting sånt där. Men man hittar en package.json där alla olika beroenden som finns på de här är definierade på det här sättet. Och helt enkelt när vi kör npm install så kommer den här filen läsas igenom och man kommer gå igenom den här listan med de här olika dependencies, ladda ner dem och installera dem. Så istället för att skicka upp all kod som alla de här packages och modulerna är till GitHub, så har man bara den här package-filen. Kör npm install, den kommer läsas in och automatiskt ladda ner. Och det är därför, när ni har gjort det här i era Vagrant-maskiner tidigare, så har ni ju sett att det rabblar på och det installeras en massa grejer. Och det är helt enkelt för att vi har definierat de här. Vi fick en fråga här. Är det här standardutseende på package.json-objektet eller kan man fylla på med egna rader eller hur funkar det där? Det finns, det här tror jag, du hördes frågan där, eller ska jag repetera den? Ja, frågan var i alla fall om det här är ett standardutförande på den här, eller om man kan fylla på med egna delar. Det finns specificerade sådana här keys som man behöver. Och det kommer man nog få fel på om man har felaktiga sådana. Nu är det, i det här fallet så är inte det här alla de nycklar som man kan ha. Jag kan rekommendera att man går in på den här länken och läser vad som finns. Men skapar man den default så tror jag man får upp de här olika värdena. Vad man kan lägga till egna är sådana här under taggen scripts, som gör, vi hade ju till exempel i tidigare, där hade vi en som man körde med npm run debug. Då hade vi fyllt på, istället för test så hade vi något som hette debug som gjorde massa kommandon då. Och då kan man fylla på med dem. Men det finns lite fler sådana här nycklar som säkert är definierade där. Men man ska vara lite noga med, man kan få lite fel ibland när man kör npm install. Till exempel om du skulle ha ett mellanslag i namnet, som där validering finns. Och då kommer du, när du kör npm install eller någonting sånt där, så kommer du få upp det felet.
Men som sagt, titta i dokumentationen om man vill se vad det finns mer för möjligheter. Och sen är det väl så här, det här är NPN då, det finns som ett program vi kan köra i terminalen helt enkelt. Så vi använder ju, vi skriver helt enkelt i vår terminal NPN install. Och sen så kan man lägga på egentligen det paketet eller packaget man vill installera. Det har man ju på något sätt tagit reda på vad det är. I det här fallet första raden så är det här packaget som heter Mocha som var det här testramverket. Den kommer ladda ner det här och installera det här. Och vad som kommer hända då, som ni kommer märka, är att i er applikation som kanske bara hade ett antal filer först, så kommer det skapas en mapp som heter Node Modules. Och helt enkelt i den mappen så laddas hela den här modulen ner. Så i det här fallet har jag kört det här install Mocha. Så kommer jag få en mapp i den här Node Module som heter Mocha. Och börjar vi titta i den så är det hela koden eller hela reprot för det här packaget. Och den i sin tur har säkert massa dependencies som är Node Module som i sin tur har laddat ner massa. Och vi har då en sån här kedja, och det är därför ni märker att vissa såna här moduler man drar ner så tar det en liten stund och det rabblar på en jäkla massa text. För att vi laddar ner en modul som i sin tur har beroende till en annan och så vidare. Så de har ju en egen package.json där som körs igång med det här kommandot. Så det här kan ju generera i en mängd olika filer, och det blir ju lite så. Vi pratar om en liten kärna, många små moduler, och att man försöker då bygga ihop sin funktionalitet utifrån ett antal olika sådana saker. Det finns lite olika saker när man kör en install man kan tänka på. För vi vill ju oftast, vi tittar ju på packagefilen. Vi vill ju naturligtvis, alltså ska vi skriva en applikation och vi ska använda den här Lodash och så ska vi skicka upp den på GitHub, då vill vi ju på något sätt få med det här att vi talar om vad har jag för beroenden i min applikation. Vi vill ju få in det där i package.json. Och visst, det kan man ju skriva för hand. Men nästan alltid när jag kör det så brukar jag lägga på flaggan 2 bindestreck och save. Då kommer den automatiskt att lägga till den här raden under dependency i package.json. I det här fallet så är ju Mocha egentligen ett test, någonting som kanske borde ligga under den här dev dependencies istället, va? Så då kan man lägga på save bindestreck dev, så kommer den automatiskt då att uppdatera package.json, och så har jag den där. Så det är ju mitt tips när ni sitter och börjar leta egna moduler i den här kursen och installera dem, att ni använder de där flaggorna. Det finns ytterligare en flagga som kan vara värd att nämna. Node Modules, det här är ju liksom vår applikationsmapp som vi befinner oss i när vi kör det här NPN install. Och då alla moduler kommer läggas liksom lokalt i den. Använder vi flaggan G istället så kommer den installeras globalt. Den kommer lägga sig beroende på vilket operativsystem och vart du har installerat Node på ditt system. Så kommer den installera modulen där, vilket gör att man kan komma åt den från flera olika projekt egentligen om man skulle vilja. En del, till exempel den här Mocha, det är förmodligen kanske någonting som jag ändå vill ha, för jag vill köra testning på alla mina projekt. Kanske kan vara idé att installera den globalt och kunna liksom komma åt den från flera olika ställen då. Annars så ser jag ingen mening med att göra det där. Det är bara strula ner operativet eller man laddar ner massa grejer. Fråga där först. Om det går att konfigurera med package, att du kräver att du i din package kan kräva installation globalt när de kör NPN install. Det är jag osäker på, jag skulle inte tro det. Det låter lite som man inte skulle vilja det. Så jag skulle nog tro att det inte finns det. Men jag har faktiskt inte sett någon uppgift om det, så jag kan inte lova, men det skulle vara, nej, jag skulle bli förvånad.
hade du Ja, det var också en liten följd. Alltså, det är ändå viktigt att om man, okej, vi ska ha testning, vi ska använda mocka i det här projektet. Det är viktigt att man ändå kör sig dev på den så att liksom en annan utvecklare vet att precis. Och det kan man väl säga att ofta så när du drar ner från ett annat repo så har du en färdig test som någon har specificerat så att du bara ska kunna köra NPN run test i det här fallet då. Och så ska testerna som följer med det här köra sig igenom. Och då är det ju viktigt som Johan sa att man även har den där så man inte installerar den globalt. Så det var ett dumt exempel jag tror det. Men var noga med det där för det där, alltså ni inser ju att på något sätt så, nej vad hade vi den? Så blir ju det här väldigt mycket filer. Det här vill vi ju inte skicka upp på GitHub va? Det finns en del som förespråkar det för att då undviker man problem med olika versioner och hej och hå. Men i många fall så har man ju en fil som heter .gitignore i sitt Git-repo där man kan då skriva node underscore module så pushas det inte upp till GitHub så att säga. Jag tror jag pratar om det på en av de här demofilmerna också där jag går igenom det lite. Fråga till? Jag kan tillägga det också att om man ser från kursens synvinkel så är det ju jätteviktigt att ni sköter det här på till exempel examinationsuppgifter och sådär. För vad vi gör i praktiken är ju att vi drar ner era projekt från GitHub och automatiskt kör NPM install på dem. Och har ni glömt att ange dependencies i packagefilen så ja, då funkar det inte examinationen. Va? Så ett bra tips kan ju vara att faktiskt verkligen bara testa att när ni har lämnat in att ni drar ner ett eget projekt och kör det i en annan Vagrant-maskin som är tom eller något sånt här så att ni vet att det funkar. En sista som jag hade hoppats slippa nämna, men vi märker ju ibland att Vagrant på Windows kan vara lite bökigt när man kör NPM install eller då med vissa packages som, nej jag går inte ens in på varför. Men det har lite med vissa packages laddar ner även en binfil som den lägger i en speciell katalog och då skapar symboliska länkar som speglas ut i Windows och det får man inte och VirtualBox inte funkar där. Det finns en flagga till som är / no bin links på det här viset. Sitter man i Windows-miljö och märker att man har lite problem och kör Vagrant då förstås. Och märker man har lite problem för det där. Testa då att köra med den där flaggan och se om det inte kommer igenom då. Bara ett litet tips. Så vi har märkt att det är lite problem med det där och jag vet inte, vi hittade väl ingen annan lösning än det där tror jag. Inte för tillfället i alla fall. Det kommer väl lite nya versioner av Vagrant som kanske löser det. Men bara ett litet tips när man börjar installera lite modul. Och det gäller då Windows på Vagrant när man kör via Vagrant. Jag ska inte nämna så mycket mer. Require känner ni ju igen. Ni har ju gjort egna moduler va? Och det är ju på liknande sätt. Vi använder det. Ni har använt egentligen det mittersta sättet här. Vi använder require. Vi pekar ut en relativ sökväg till ja, någon modul du har skrivit. Va? Det har ni gjort i båda kurserna. När vi kör NPM install på ett package. Till exempel Express är ett package som vi ska använda i den här kursen senare. Då behöver vi inte ange någon sökväg, då kommer require automatiskt gå in i node modules och leta upp liksom den här grejen. Så då anger vi bara namnet egentligen på packaget vi behöver. Vi behöver inte hålla på med någon sökväg där. Sen så finns det vissa, jag pratade om det här node core, alltså det finns ju vissa moduler som liksom är förinstallerade i Node.js som det är. Vi behöver inte köra någon NPM install eller någonting. Det finns en som heter FS till exempel som ger oss möjlighet att skriva och läsa mot filsystemet. Och den på liknande sätt kan man bara köra require FS på den. Den behöver vi liksom inte installera utan den finns där i core. Och det finns vissa sådana där. Det finns en som heter HTTP och lite andra saker som finns i coren så att säga. Men det vanligaste är väl som sagt man kör NPM install på något, får ner det och sen kör require på den på det sättet.
Vill man kolla upp lite internt hur saker och ting fungerar så är det beskrivet i dokumentationen där. Jag tror ni är rätt vana vid det här ändå, så det är nog inga konstigheter. Snabbt om ECMAScript, den nya versionen. Jag har en liten länk här som egentligen talar om vad är det för stöd i den här specifikationen som vi har i Node.js i dagsläget. Node.js har egentligen tre stycken olika grupper. Man har någonting som heter shipping som är då de funktioner som finns med när du installerar Node, liksom default, varsågod och använt. Så finns det några som heter stage och in progress. Där man, när man startar sin applikation, behöver slänga på några flaggor där. ES, staging och harmony är väl en, tror jag. Men den här sidan är ganska bra, för den visar väl ändå de olika. Är man lite liksom intresserad av vad som finns i den nya specifikationen. Istället för var kan man använda något som heter let. Och de länkar egentligen till MDN-sidorna här, där vi får lite förklaring till vad de här olika sakerna är. Det här är ingenting, alltså ni får använda det om ni vill och läsa på om ni vill kolla på det, men det är inget krav i den här kursen på något sätt. Ni ser, ja, det kan väl vara lite krav på att använda promises och generators till exempel i vissa uppgifter. Men det känner ni lite till sen innan. Men de är alltså, vi behöver inga extra bibliotek för att köra de sakerna. Man måste alltid ha en massa giffa med barn och katter och sådär, har jag lärt mig. Framförallt i slutet av föreläsning. Till nästa gång. De här learning objects som finns under föreläsningen. Gå igenom dem, kolla på demorna vi kommer skicka upp. Vi kommer skapa repon till er och det kommer finnas lite uppgifter att börja med så fort vi bara hinner. Så det börjar ni med. Vi ska också försöka få ut den här första examinationsuppgiften under den här, i slutet av den här veckan, hoppas jag. Eller helgen, men det, vi försöker verkligen göra det. Den kommer handla om att skriva en typ av webbskrapa, kan jag väl säga. Så. Tack för idag.